sällskap när jag sitter på toaletten. Jag är aldrig själv. Nej. Och där är Buddha. Nej, nej, du ska inte hänga med. Ha. Mina små bebisar. Ha. Mina bebisar. My space cat. I just wanted you to know. Här sitter jag på toaletten, för jag är... Det mysigaste med toaletten, det är den här... Mm. Det är mina små bebisar. Mm. Jag får aldrig sitta ensam på toa. Aldrig. Never, ever, ever. Never, ever, ever. Butta. Han ska tala fast i mig när han ska på. Aj. Lotus. Kom. Go. Det är tequila.